av idioten. Nå, tjenare, tjenare. Ja, ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst. Det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då, hej. Ah, det är nya Nokia. GOF-358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Ja, det är Örjan. Men känner du? Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta, vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Ericsson BPH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Ja, men vad fan? Vad var det där? Jag fick ett fax.